Hej alla och välkomna tillbaka. Rasmus är bakom kameran. Vet ni vad jag kommit på? Jag eller den här listan, eller så är vi båda utsatta för en förbannelse. Den här kommer aldrig bli färdig. För att den här jävla, jag vet inte om det är fel på mig eller på vädret, som har börjat så här vårgör i ordning här. Och sen kommer det snö efter snö. Du ska få se, det är alltså den 20 april. Kolla hur det såg ut igår. Då lägger du in en bild. Fy fan, det är helt sjukt alltså. Alltså det var som att det skulle kunna vara julafton. Och nu är de här ledsna igen. Jag satte inte upp palmbranen, här går jord där. Och de här tål ju inte när det kommer liksom blötsna och lägger sig på dem. Alltså jag orkar inte. Snö. Vem vill ha det här? Det ser så sjukt ut. Ja. Vi kan lika gärna lägga ner säsongen nu och börja förbereda för vintern igen. Nej, vi ska gå in så ska vi berätta lite vad vi ska göra idag. För det här är ju bara att glömma och försöka stryka någon mer punkt på den här. I alla fall för idag. Förhoppningsvis i mitten av maj kanske jag kan ha lite mer förhoppning för den här. Är jag gullig? Om du är gullig, jättegullig. Men tofsen? Vi går skelett med ett badhus. Aha, du kallade. Jag skulle ju bygga upp och hypa lite vad vi skulle göra idag, men du kallade direkt. Vad är det här kalla? Vad kalla? När man säger någonting innan man egentligen ska säga någonting, eller om man inte får säga det. Men jag har ju inte faktiskt inte sagt till er att ni inte fick säga det. Hallå. Jag måste gå och pika frukter. Hej då. Nej, men vi ska testa Linköpings nya simhall. Vi har fått en liten inbjudan utav dem om vi ville komma och prova. Och det blir ju kul. Där har vi aldrig varit. Det är ju nybyggt också. Har du varit med och byggt den? Nej. Har du det? Nej. Hur gick det då? Jag har inte byggt. Du har inte byggt. Men ska vi göra så ordning då? Hej förresten. Oh, hej Rasmus. Hej. Leona Bell lärde sig till simma i Dubai. Alltså utan armhuffar. Så vi har hittat ett cyklop som vi köpte i Cypern. Så det är liksom lite strand på den. Så hon ska testa den och sen testa simma liksom under vatten och typ så här. Då tror jag att de här du valde åt mig när du köpte kläder. De är så fina tycker jag. Vi får se om de är fina på. Ja. Yeah. Jag har varit lite förebyggande. Men du ska... Bananer. Jaha, jag trodde att det var en påse som du... Mm. Och lite klämmis och så. Alltså, de är 5 och 3. Nästan 6 och 4. Jo, men det är ju smoothie. Ja. Det är ju, alltså det här skulle ju du kunna äta med. Precis. Och hur många såna här hade jag behövt äta för att liksom känna någonting? Jag vet inte, berätta. 5 kanske? 5? Jag har 4. Så. Ja, jag får gå halvhungrig då. Ja, nej men jättebra! Nu ska vi åka Jonas nya bil. Oj, oj, oj. Vem har sätter plommor på din bil? Vad sa du? Vem har sätter plommor på din bil? Ja, det är det faktiskt. Är det du som har gjort det? Nej. Är det inte det? Nej. Har du krockat? Nej. In i skogen? Är det någon som har sett plommor? Det har varit så i. Vad fint. Jag trodde det var ni först. Är annan här? Sjukt. Kom nu. Nu ska vi åka Link. Skoka skokartong. Ja, det är... Du vet vad som hände med studsmattan, va? Nej. Det var ju jo, du skickade ju en om bild. Ja, det var ju Oliver som filmade sist. Den här är ju vält, du ser ju hur den ser ut. Nej. Det var tanken som räknades i alla fall. Ja, den är helt jävla sned för fan. Ja, den har tagit lite skada. Det var ju storm. Ja. Så den blåste och låg ju upp och ner. Fast det där måste ju kunna gå och laga. Vi hoppas det i alla fall. Ja. Det var en som var lite krökt på riktigt. Alltså där alltså stålet var... Ja, men kröker man tillbaka bara? Ja, vi får ta den någon dag när det är lite finare väder. Ja, jag löser det. Ja, jag säger det. Hade jag varit lite mer delaktig där och fått hjälpa till, då hade det inte sett ut så där. Let's go! Och du tar egen bil. Ja. Ja. Du sitter där.
fel. Öppna luckan. Ja. Jag såg dig där. Såg du det? Hon bara, jag ser Rasmus, jag bara, är du säker på att det är Rasmus? Ja, han har en svart jacka och håller i en kamera och nu tar han klippbilder. Men hallå, ni vet, ni står ju på en 15 minuters parkering. Vi fick det. Ni alltså, det. YOLO. YOLO, vi fick det. Ja, kom ut och sa det. Fuck the government. Kör, det är liksom det mest spännande som händer i vårt liv. Här inne? Ja. Gör det? Luktar det inte klor, badhus? Bajs. Ja, oh, bajs vill jag nog säga är mest rimligt här, va? Du bara måste trycka på knappen. Nej, du ska inte trycka på knappen. Vad är det för knapp? Åh, oh, den där vill jag klicka på. Det där är ifall om det har hänt något eller inte. Ja, vad duktig du är. Sådana ska man inte trycka på skoj, eller hur? Nej. Hörni. Då byter jag om lite så syns vi snart. Sådär. Pappa får bada i toaletten. Va? Vart ska jag bada? I toaletten. Ah, okej då. Nej, men alltså. Men, du, sa, ja, men... Sa inte ni där? Rättar in han fått en till rätt. Genast. Så. Är du nöjd? Ja, får jag visa nu då? Jag tycker ni har så himla fina badkläder om ni vill. Bra. Nej men alltså, vad ska jag säga? Det är jättefina och din med. Skithäftiga. Det där är min. Ja. De är jättehäftiga. Jättehäftiga. Ja, det var de. Och kissa i den. Men alltså, är det inte bättre att du kissar på toaletten om du behöver kissa? På. Nu kör vi! Jäklar vad stor simhallen är, det är tydligen Sveriges största. Alltså jag tycker den var så fin, jag älskar färgerna. Ja, det var fräscht. Mm. Så vi börjar lite i barnbassängen där. Ja. Kom igen nu pappa! Det var väldigt skönt i vattnet, det måste jag säga. Ja, fast nu är vi förmodligen i den varmaste polen alltså. Ja. Det är där alla barn kissar. Exakt. Sätt dig. Ska jag sitta på den? Mm. Kommer den hålla på mig? Ja då. Nej. Vänta. Åh jävlar, Jonna! Hoppa. Hallå! Men alltså, nu får du sluta på riktigt! Va? Sluta nu, det räcker! Vad var det? Hon försöker koncentrera sig på att liksom läsa sin mål. Tycker det är lite läskigt för det var länge sedan. Ja, titta! Ja, men nu är det. Ja, jag säger ju! Du bara fejkar när jag håller på! Men du får inte dricka så vatten på dig! Ja, titta vad du gör! Mamma! Hon spelar vatten på mig! Snacka om hembegäran här. Men hörni, ni får inte skvätta på mig och inte jag får skvätta på mig. Nu ska du åka rutschkana. Så snabbt. Oj.
fastnar vi på stället och kvar. Och där då? Så sakta gick det. Nu fastnar vi igen. Alltså jag gråter. Det tar liksom, det tar 5 minuter att åka runt. Hej! Ingen av barnen kommer ju någonsin vilja åka rutschkana med mig. Alltså det gick ju, alltså det var ju snabbare att krypa fram. Jag vet inte om det är badbyxorna eller vad det var. Alla andra åkte ju snabbt med. Vi fick ju dra oss ner. Det där gick ju snabbt. Ja, det är bra att de har kul med dig i alla fall. Ja. Jag känner mig som misslyckad. Den är väl bara, men pappa använde såna där badbyxor som saktade ner allting, men du har inte det. Mm. Och att jag körde in dem i arslet faktiskt, så det är lite extra fort. Vill ni åka med mig? Nej! Jag vet inte vart alla tog vägen nu, men nu har ju all mat här kommit. Barn! Ska du prova smaka? Nej, skär åt det. Ja. Jag vet inte, jag hittar dem inte. Men skojar du? De var, jag trodde de var i badet, men det var de inte. Barnen! Jonna! Jonna, är ni klara? Det är mat. För länge sedan. Det här var jättegott faktiskt. Och det roliga är ju att du älskar ju skagenröra. Det är inte många barn som har det här som favorit. Jo. Nej, vilka då? Nej. Ska vi gå och bada lite? Mm. Hej då, bloggen. Nej! Hej då! Nej, inte hej då. Vi ska filma mer. Kom. Vad är det för något? Wow! Kan du känna på det? Va? Det, kan du känna på det? Det är inte varmt, det är kallt. Åh, jättevarmt. Det är varmt. Ja. Jättevarmt. Kolla vad härligt. Ser ni att det rinner här? Vet ni vart vi är nu, barn? Var? Relaxavdelningen heter det här. Här måste man vara lugn. Det där gamla trötta föräldrar sitter när de inte orkar leka och flaska med barnen. Det är varmt, mamma. Varmt och skönt, va? Kom, vi kollar. Och vad är det här då, Lennis? Bastu. Oj, vilken stor. Den var lite större än den. Herregud. Här kan man ha firmafest. Men den här var stor. Och vet ni vad vi har här? Monstergrotta! Nej, ombastu. Det är ombastu, det är massa ånga här. Det är lite, vad är inte det man höjde här? Det här var för varmt. Alltså det här gillar jag. Jag känner det på ororna bara som man säger. Det är bara så varmt. Jag vill inte andas. Är det svårt att andas? Men du kan... Jag kan inte heller andas. Tänkte du heller andas? Alltså en ansiktsmask där inne. Men båda! Alltså, precis min täpp. Och en liten bastu. Baby, jag är ledsen, 26 grader är för kallt för mig. Alltså, jag kände det också faktiskt. Vad behöver du då? 30 i alla fall. Ska ni komma tillbaka? Alltså Rasmus får göra den här. Nej, då bryter jag benet. Kom nu barnen. Okej. Jag ska simma med först. Ja. De pratar som att de är fast på en öde ö och vem hon ska rädda först. Mm. Ja, första räddats.
Hon är räddad. Ettan, ettan är mig. Okej, ettan, ettan är mig. Jag vet vad du tänker. Jag börjar frysa, vet du. Men alltså, vi är ju här för att åka rutschkanor och sånt. Ja, och därför får jag göra det. Du får äran att prova de här. Ja! Ja! Du också. Nej. Men alltså, för fan, vi torraste jävla farsorna alltså. Alltså jag har som beslutsångest, det finns två rutschkanor här. Den ena är liksom lite större. Då åker man med ring, antingen själv eller två personer i en sån här dubbelring. Eller så åker man ingen ring och då åker man en annan. Och den ska tydligen vara snabbare. Eller liksom, alltså svårighetsgraden är ett snäpp värre liksom. Okej, okay, jag kommer ta den. Ja, lämna den där. Jag har inte lämnat den. Nej, det var inte okay. Du. Alltså lite nervös har jag bara. Okej. Ska jag fart då? Nej! Jo! Nej! Ett! Kom igen! Ett! Två! Vad är drag? Jag skäms så mycket. När jag kommer ner så står det att jag har slagit en kort på snabban. Där då, vad röser. Det är jättepinsamt. Vad röser. Det bara blinkar och bara så snabbast. Jag bara... Där då. Nej, men det, alltså, det gick så fort. Och var så sjukt att det liksom är... Jag fick en chock. Nu har vi ett tufft uppdrag. Få upp barnen utan tårar. Man mutar dem med att säga att vi ska äta glass. Och fika. Vi ska äta glass! Nej, men hallå, du, det är andra barn här också, ja, som vi inte ska ha med. Vad duktiga ni har varit ändå. Har det varit roligt? Har det varit roligt? Så. Jag vill absolut hit igen. Du också. Ska du ha in armen? Här, här. Åh, lille draken. Är det T-Rex? Jaha, T-Rex såklart. Ingen drake. Så då. Oj, förlåt. Let's go. Okej, vilken glass vill ni ha då? Den. Du vill ha den? Jag vill ha den där. Den som har gummi. Gummi bear. Gummi bear. Den där får en godis i lite. Ja, men alltså... Gummi bear. Men vet du, den där får man lila tunga på. Sådär. Då har vi provat Sveriges största simhall. Sveriges största simhall. Men fanns det ingen som är mycket större i Sverige? Nej. Nej, det är den största i Sverige. Mm. Vad tyckte du då? Jag såg någon bada. Du såg någon bada? Jo, men vad tyckte du om själva simhallen då? Någon badade där ute. Tyckte ni det var roligt? Jag tyckte det var jättekul. Ja, jag tyckte också att det var jättekul. Vad bra. Ska vi säga hej då till tittarna då? Oj. Vart du full av glassen? Hej! Ja. Hej då tittarna, så syns vi snart igen. Hej då, glöm inte att jag står på andra kvadret. Ska du vinka hej då, Gigi? Hej då, titt. Hej då, Gigi.